Vi är 16 lösekohonen, ekohonsystemet. Vi har x, y och z. Så kan vi ta 2, 2. 1, 2, 3. Jag tar 1 och 2 då. 1 och 2 ska jag använda. Så har jag x, och där med y, och där med z, är lika med 18. Så har jag x, och där med y, och där med z, är lika med 6. Som ni ser nu, om jag adderar båda led, så den här blir 0. Så har jag 2x, och där med 2z, är lika med 24. Om jag dividerar båda led med 2. Så har jag x adderat med z är lika med 12. Kallar den för 4. Sen, om jag tittar på 2 och 3. Om jag ska använda 2 och 3. 3. Så har jag x minus 8 adderat med z är lika med 6. Sen har jag x adderat med y, subtraherar med z är lika med 4. Om jag subtraherar båda led, eller adderar båda led, så det här blir 0, det blir 0. Det är 2x som är kvar är lika med 10. Dividerar jag båda led med 2, så har jag x är lika med 5. Så, när jag kan x så kan jag läsa i z också. Så om det här är 5, adderar med z är lika med 12. Så subtraherar jag båda led med 5. Så har jag z, när det är 0 nu, z är lika med 7. Jag kan använda vilket som för att lösa i. Så har jag x, jag kan använda 1 då. Därmed z är lika med 18. Kunde använda 3 också. Så har jag 5 adderat med y adderat med 7 är lika med 18. Nej, 7, inte z. Så har jag 12 adderat med y är lika med 18. Så drar jag båda led med 12. Så har jag 0 där. Så har jag y är lika med 6. Då har jag lösningen då. X är lika med 5. Y är lika med 6. Och z är lika med 7.